mani. Ni rusar hit, ni rusar dit. Det är en pest, det är en rit. Vilket är bäst? Vad kostar mest? Vad ger man här för mänskligt slit? Tid i pengar. Vem faller nu? Vad faller du? Han har en måg i alvektåg. Han är en sån, det ska bli fest. Han kommer just direkt från Bonn. Tid i pengar. Jag är rik, för jag har tid. Vad rör mig krig och politik? Ingen butik försäljer tid. Jag lever i dig, du som är nära. Allt som är nu och utan slut. Jag älskar ljus som rinner ut och hatar ära. Jag flyr en vanmakt fylld av skrik. Jag älskar havet, men som vik. Jag har vad jag har och kan bära. Jag älskar dig, och det är nog. Du är som vind och fåglars plog. Är vinden lik och flyttfåglars plog? Tid är pengar. Vad var det nu? Vad bjuder du? Det finns ett krig, det finns ett pris. Vad säljer du? Vad säljer du? Hur kan jag kloka sälja dig? Krig är pengar. Vad kostar järn? Vem bor i Bern? Vem ger mig ris? Vem ger dig ris? Slå till, slå till. Folk finns som sill. Den som har pengar, han är rik. Krig är pengar. Jag är rik, för jag har dig. Vad kan väl larmet angå mig? Ingen butik försäljer dig. Och håll mig hårt och låt mig vara hos dig, min vän, i evighet. Du är det vackraste jag vet, så låt oss vara. Vi flyr en vanmakt fylld av skrik. Jag älskar dig, dig som är lik en vind och en blixt och en snara. Jag älskar dig, och det är nog. Som är som mark och rymd och skog. Det är jag.